vi har precis spelat på ett äldreboende här i Täby. Vi kan ta några konserter i kulturskolan. Så varför inte spela för några som kanske också vill ha lite musik. Som också har haft det lite jobbigt. Kanske att det här kommer fortsätta. Det här är en jättebra grej att kunna göra. Framförallt sommartid då. Spela utomhus. Och också bjuda de äldre här på lite kulturmusik. Thank you.